Ja, låt f av x är lika med x plus 2 i parentes multiplicerat med x minus 4 i parentes. Och det skulle göra bestämma noll istället. Noll ställen. Så har vi x plus 2 multiplicerat med x minus 4. Då har vi lika med 0. Och då kan vi dela upp det redan, därför det är redan i noll med noll metods, vad heter det? Nollmetoden. Nu kom jag på namnet, nollproduktsmetoden, förlåt. X plus 2 är lika med 0. X minus 4 är lika med 0. Det subtraherar vi båda led med 2. Med 2 så har vi x är lika med negativ 2. Vi kallar den för x av 1. Sen har vi, adderar vi båda led med 4. Så har vi x sub 2 är lika med 4. Då är vi klart med A-uppgiften. B-uppgiften säger så här. För funktionen gäller f av 5 är lika med 7. Funktionen f av x har funktionsvärdet 7 ytterligare en punkt betyder så här. Om jag har en graf så har jag 5 där. Nej, 5 här menade jag. Så har jag den punkten. 7, alltså 5. Kanske det är inte är så bra förklaring. Här är det 7, säger vi. Kan göra en gång till. Här kanske. Så här är 5 och 7, den där punkten. Men som ni vet att en andra gradsfunktion har symmetrilinje, så jag kan hitta en till där. Någonstans här. X-värde, en till punkt. Som har y är lika med 7. Alltså, eller f av x är lika med 7. Det är den som jag ska leta efter. Så om det är f av x är lika med 7, så har vi att 7 är lika med x plus 2. X minus 4. Jag förenklar det. Nu så har jag x multiplicerat med x är x upphöjt till 2. Sen har jag negativ 4x. Sen har jag positiv 2x. Sen har jag negativ 8. Då har jag, om jag kan kanske negativ 7 där och negativ 7 där, så har jag 0 här nu. Så har jag x upphöjt till 2 minus 2x minus 15. Man kan göra den här med faktoring, men ni har inte lärt er det, så ska vi titta med PQ-formeln. Så har vi x är lika med minus, och sen p är negativ 2, så skriver jag den i parentes, dividerar med 2, plus minus roten ur. Den som jag letar efter nu så ser jag 15, negativ 5 och positiv 3. Hoppas jag att jag ser här. Den som jag ser här är det positiv 5 och negativ, nej, negativ 5 och positiv 3 är mitt svar. Så har jag negativ 2, delat på 2 i kvadrat. Min q är negativ 15, så negativ 15 där, minus negativ 15. Så har jag x är lika med 1 plus minus roten ur. Så har jag 1 plus 15. Så har jag x är lika med 1 plus minus 16 roten ur är 4. Så har jag x är lika med, vad får jag? 5. Aha, negativ 5. Negativ 5, ja just det. Ja, negativ 5 x sub 1. Och sen x sub 2 är lika med negativ 3. Här som jag har kollat här, den här kan jag använda negativ 5 och 3. Så att när jag adderar dessa så får jag negativ 2 där. Så egentligen faktor är den som vi tittade, x minus 5 och x plus 3. Det kallas det factoring. Sen sätter man den i 0, därför vi fick positiv 5 där. Och sätter man x plus 3 är lika med 0, så får jag negativ 3. Det var den som jag glömde göra när jag har sagt. Men 5 och 3 i alla fall. Faktorer. Ja.